just over here. Nu befinner vi oss i Sacramento, Californiens huvudstad. 400. Jag köpte en spårvagnsbiljett i Sacramento. Och se om det kommer någon spårvagn. Sacramento. The next stop will be Sacramento Valley Station. Sacramento Valley Station är nästa. Station? Ja. Ja, det är högst upp det. Jaha, när spårvagnen stannar nere vid järnvägsstationen. Klockan är 8:30 och vi ska åka till San Francisco. Där borta ligger en järnvägsbron. Jo, men nu vet jag var vi är någonstans. Jag åkte tåg här inne under. Det här är inte öppen än så. Nu ska vi betala. Har du några filer att välja på? Det här är nog Bay Bridge. Då har vi San Francisco. Står en vacker vagn.
fick jag rakt ner bara. Här har vi vårat hotell. Här har vi hotellet. Ja, nu äter vi lite lax. Lax och Guinness. I San Francisco. Ja, nu har vi ätit. Och klockan är halv ett i natten. Sista kabellinjen kanske. Vi ska upp på vårt hotell. Vi heter Stratford och ligger här på Powell Street.